Ja, det här det är bara en ljussabel paraply. Ska bara ställa ner det här så länge. Hej allihopa, välkomna till min kanal på YouTube! Den här videon är i samarbete med Lenovo som har bett mig testa deras Star Wars Jedi Challenges AR-headset. AR står för Augmented Reality och betyder typ förstärkt verklighet. Jag har ju alltid varit en stort fan av Star Wars, särskilt episod 4-6, de här äldre filmerna. Så jag hörde talas om det här headsetet och jag blev väldigt peppad nämligen för att det ingår tre olika spel i det. Och det är då ljussabel fight, det finns ett strategispel och man får köra så här Holo Chess, alltså schacket som är från episod 4 ifrån Millennium Falcon. Så jag blev otroligt peppad för att se liksom hur det här funkar i verkligheten. Och i stort sett så går det ut på att man ska liksom träna sig till att bli en Jedi. Så jag tänkte vi skulle öppna den här lilla bad boyen nu och ska vi se. Det första vi ser här, det är ju själva ljussabeln. Som faktiskt är ganska tung. Den här pluppeduppen här framme kommer nog lysa sen tror jag. Vi har en knapp här och vi har... Ah, det var en knapp här också. Här har vi själva hjärnan i det hela tror jag. Den här kommer man ställa på marken och så kommer den lysa och den här liksom visar vart grejerna ska vara. Den hjälper till, den samarbetar med headsetet. Här. Här kommer huvudattraktionen så att säga. Här har vi då själva headsetet. Det speglar här framme. Och när man kollar i här så kan jag se igenom. Och det är verkligen glasögon på den här. Ja, det kunde jag. Nice! Så jag slipper ta mig glasögon. Så det jag ser nu, jag ser ju rakt igenom här då. Inte så stor skillnad från verkligheten just nu. Men på något sätt så ska jag kunna se en massa Star Wars grejer sen. Är jag Jedi nu? Vi ska installera appen på mobilen. Och sen ska vi köra hårt. Ska jag bli en riktig Jedi idag? Vi kör. Jag kommer vinna ändå. Jag är bäst på det här. Jag kan det här. Okej, vi kör. Kom hit då. Kom då. Hör du? Nej, han inte. Åh, oh, nej, nej. Nej, men. Där du fick en riktig träff på det! Det är dubbelt nu. Oh, wow, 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 okej, det är jag inte beredd på. Nej, stopp, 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 stopp. Jag är inte beredd på det här. Alltså, skapla träning man får av det här. Så är jag. Ta den här, du! Jag tog den! Vi tar den här början då. Testar vi den där. All right, så det här är strategispelet. Welcome
Åh, coolt! Då ser jag en liten stad här. Nej, titta, det funkar skitbra! Laser tower. Det här är typ tower defense typ. Ja, sätt den där. Ja, nu ska vi välja en leader här. Där. Var sätter vi hand då? Där. Nej, men alltså det här är ju hot. Jag måste se ut som en idiot som sitter och stirrar på golvet, men det ser så coolt ut. Någon kommer där uppe. Så tar vi en till leader. Så tror inte bra de andra. Här måste jag ha lite skydd också. Så... Ah, det är cooldown på de här! Oj, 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 nu kommer de in med så stora stridsgrejer! Vi sätter en torn. Sätter ett till torn här, så. Bra att hota där. Så har vi då ledaren. Han sitter där. Han dog direkt. Så ägd jag blir. Jag blir så ägd. Och våra Kenobi! Jajamän! Du! Gör det värsta! Jag vunnit det! Victory! Obi-Wan Kenobi, rädda dagen. Vi tar och hoppar bak. Och så tar vi den där. Yes! Här har vi det. Främt! Nej! Okej, okay, där är mina gubbar antar jag. De blåa, där är de röda gubbarna. Hoppar du fram i mitten och slår? Nej, nu jäklar. All right. Ägd! Det var främt. Aj. Nu dör den direkt. Aj. Får se ifall den här överlever ett slag då. Aj, den... den försvann direkt. Det är fint. Så hur var det då? Alltså det var ju först och främst jätteenkelt att installera. Man tryckte in telefonen i plattan, in i headsetet och appen liksom hittade allting av sig själv egentligen. Den här känslan av att hålla i en riktig lightsaber gör att det blir en riktigt bra Star Wars känsla. Liksom det är tyngd i den här och det känns som att man håller i en riktig grej, vilket man också gör. Jag tycker att innehållet i spelet var väldigt, väldigt kul. Vi hade ju strategispelet, lightsaber-spelet och min favoritstrategispelet. Jag älskar strategispel och det var coolt just med den här känslan. Det kändes som ett riktigt rymdkrig. Star Wars. Stjärnkrig. Jag tycker ändå det var ganska realistiskt tänkt, även fast det är en fantasifilm, så var det realistiskt tänkt. Att man håller det sån här och får liksom träna som en Jedi, hålla upp den här i olika ställningar, kunna parera, slå och att robotarna gick sönder på olika sätt beroende på vart man slog dem. Ja, man kan nog säga att man känner sig som en Jedi faktiskt. Så det ni kan göra nu, ifall ni är intresserade av den här produkten, så kan ni kika här i videobeskrivningen. Så har jag lämnat hemsidan och länk till appen. Tack så mycket för mig, hoppas ni haft kul när ni tittar på den här videon. Vi ses imorgon, i något helt annat. Nu kommer jag välta kameran. We'll be right back.